Hej! Den här presentationen handlar om argumenterande text. Och i den här första kommer jag att göra en kort introduktion till vad argumenterande text är för något. Den argumenterande texttypen, det här är en av de texttyper som ingår i svenska på gymnasienivå som man som elev ska lära sig och kunna både läsa och skriva. Det typiska för alla olika texter som kan räknas som argumenterande är att de har ett gemensamt syfte. Och det är att övertyga läsaren om något. Exempel på sådana här argumenterande texter, det är till exempel debattartikel, debattinlägg, insändare, ledare och krönika kan också vara argumenterande, lite beroende på. De här fyra första är de typiska argumenterande texterna. Krönika kan vara argumenterande men behöver inte vara det. Det är lite av en sån här texttyp som ligger mitt emellan många olika. Sen bör man väl kanske säga också att även tal kan vara argumenterande naturligtvis. Och det som jag kommer gå igenom i de här presentationerna om argumenterande text, det går också att använda på tal naturligtvis. Okej, vad består då en argumenterande text av? Jo, grunden i en argumenterande text, det är det som kallas för tesen. Och tesen, det kan man säga, det är en åsikt, men inte vilken åsikt som helst, utan den viktigaste åsikten i den argumenterande texten. Det som skribenten, den som skriver, vill övertyga läsaren om. Det räcker inte med att bara ha en tes, utan en argumenterande text måste också innehålla några fler saker. Och näst efter tesen så är det viktigaste argumenten som är till för att övertyga läsaren att tesen är korrekt eller rimlig. Så tesen är det du vill övertyga läsaren om, att det stämmer eller att vi ska göra på det sättet. Och argumenten är de som tar om varför vi ska göra på det sättet eller varför det där är som du tycker är rimligt att tycka. Sen brukar man också tala om en tredje del som ingår och det kan kallas för lite olika saker. Jag föredrar underbyggnad av argumenten. Alltså argumenten kan behöva byggas på och få understödjas av till exempel fakta, exempel och resonemang. Och det här är till för att visa att argumenten är viktiga, att vi bör ta hänsyn till dem och även hållbara. Eller rimliga att tro på. Vi kommer i fortsatta presentationer titta lite mer på hur en argumenterande text ser ut och är uppbyggd. Men just nu så tänkte jag väl bara säga några saker som jag tycker är bra att tänka på. Som många ofta gör missar på när de kör argumenterande text. Och det är för det första att i en argumentation ska man egentligen bara ha en enda tes. Man kan ha flera olika åsikter, men man ska egentligen bara argumentera för en central tes. Har man flera olika teser så blir argumentationen rörig och texten blir splittrad. Så man ska ha en enda tes i argumentationen. Och kom ihåg att argumentation handlar om att övertyga. Med tydliga och välunderbyggda argument då. Övertyga är liksom det här med att du får din läsare att tycka som du ungefär. Du lägger fram så tydligt som möjligt varför du tycker som du gör och gör du det på ett tydligt och bra sätt så kan du lyckas övertyga din läsare. Och det här är till skillnad från att övertala. Där man mer eller mindre försöker lura sin läsare eller tvinga sin läsare att hålla med olika argumentationsknep.
Jag kommer gå igenom sånt i någon framtida presentation, just olika typer av argumentationsknep. Men just nu tycker jag att det är viktigt att komma ihåg att argumentation handlar inte om att övertala, utan om att övertyga.